Tillsammans med 7 ministrar presenterade statsminister Lars Løkke Rasmussen gettopaketet med 22 punkter i Mjölnerparken i Köpenhamn idag. Ett av de områden som pekas ut som getto. Regeringen vill helt avveckla belastade boligområden. Ghettoerna ska väck. Och i särskilt belastade områden vill vi straffa kriminalitet extra hårt. Det är de här områdena som berörs av förslagen som bland annat innebär att regeringen har rätt att ta över bostadsbolag och kan riva och bygga upp nya områden när de vill. De som flyttar till ett ghetto får bara halva socialbidraget och barn i de här områdena måste klara av ett språktest innan de får börja skolan. Inom 10 år ska det varken finnas skolor eller bostadsområden med mer än 30% av icke-västliga invandrare. Jag syns ju att det är kolossala problem omkring ghettoer. Det vill jag säga att det är mycket kriminalitet och så vidare. Det bör man ju på en eller annan måde finna en lösning på. Jag syns den är dålig. Jag tror att den ingen effekt vi får, snarare motsatt. För jag tror att man motiverar människor med att ge dem uppmuntring och inte med att straffa dem. Om jag stjäler någonting här i Bispeparken i Köpenhamn så kommer jag få dubbelt så hårt straff än om jag gör det någon annanstans i Köpenhamn. Och de boende här tycker att den danska regeringens så kallade gettopaket är orättvist. The government responsibility to make the places where it belongs to them, they have a responsibility to make it nice, good. Ann-Sofie Allarp, som har en lång karriär inom Socialdemokraterna bakom sig, är kritisk och hon anser att det handlar om ren rasretorik. Under det hela ligger det en trussel om domedagen, en trussel om att vårt samfund inte kan klara det, vårt välfärdssamfund bryter samman.